Jakob, det är fredag. Nu väntar han back-to-back mot HV71. Vad säger du inför det här dubbelmötet? Det kommer bli jävligt roligt. Det är jävligt roligt att spela back-to-back, speciellt när det blir Kinnarp-Skandinavium. Två arenor med bra publik, så det blir jäkligt roligt. Mer än publiken, vad är speciellt med en back-to-back? Det kanske blir lite mer känslig, så här, lite grupp. Så här. Man möter ju varandra två gånger på rad. Liksom, så att man kanske stör sig på någon och vill ge någon en liten extra smäll. Och så det blir lite mer känslor och lite kanske högre tempo också. Du har ju själv varit i HV både i akademin och några matcher i SHL. Hur är det att möta dem? Det är faktiskt lite speciellt. Vi gjorde ändå två säsonger där i juniorlaget, så det hade jävligt rolig tid. Så att det är lite speciellt faktiskt, det måste jag säga. Du får prata om känslan i laget nu, Frölunda bara vinner och vinner. HV lite mer på en nedåtgående trend. Hur påverkar det inför en sån här match? Ja, det ska inte påverka oss så mycket, tycker jag, när vi tycker vi har hittat vårt sätt att spela och alla har jäkligt roligt tillsammans. Det gäller bara att vi fokuserar på vårat. Att vi inte tänker på vad motståndaren har för någon form eller liksom vad de har gjort de senaste matcherna. Och vår egen form, tycker du att den bara fortsätter uppåt och uppåt? Ja, det tycker jag. Jag tycker den börjar se bra ut inför slutspelet. Hoppas vi kan hålla i den och fortsätta köra hårt. Kör åt ikväll då. Tack så mycket.